Jag fick ett season 1-konto av min kompis i Fortnite med massa rare skins. Hur jag fick det? Ja, kolla på videon så får ni svaret. Erasmus. Vad är det? Visst har du alltid velat ha ett season 1-konto? Ett season 1-konto? Alltså på Fortnite? Ja. Ja, det, jag har alltid velat ha det. Du vet det. Du behöver inte fråga något sånt där. Okej, okay, men är det så här att jag har ett gammalt konto som jag inte använder? Va? Och, ja, jo. Men då behöver du vinna med mig i en trickshot challenge. Oh my god, nej, vänta. Paus. Innan du ser mig. Du skojar inte. Det är ingen scam. Du har ett season 1-konto på Fortnite som du tänker ge till mig om jag vinner över dig på en trickshot-map. Yes. Oh my god. Och du är fullt seriös. Ja, jag är fullt seriös. Okej, men tryck ready. Jag är redo. Let's go. Yes. All right, då är vi in i den här mappen. Är den här jag ska vinna dig över? Yes, det är olika levlar och du behöver komma först, alltså före mig då. Ja, okej. Och för att kunna vinna då. Oh my god, och då kommer jag få ditt gamla season 1-account. Yes, det stämmer. Oh my god, vänta, paus. Vad har du för skins? Kan du nämna några skins du har här? Så jag vet att du är legit liksom. Jag har Black Knight, jag har Floss, jag har Renegade Raider. No way, har du Renegade Raider? Ja, okay, för season 2. Jag börjar nu, jag vill inte höra mig. Jag kommer börja nu. 36 till, let's go! Okej, okay, jag missar första. Missar du? Ja, jag missar. Åh, jag missar också. Oh my god, jag kommer få ett season 1-konto av dig. Let's go. Ja, om du vinner, jag tar lugnt. Jag kommer vinna, det här är för enkelt. 360, no scope. Det här är ju svinsvårt. Hur ska jag knappa? No way. Nej, du klarar det. Okej, vänta, jag måste skynda mig. Jag måste ha det här season 1-kontot. Hur träffar du? Jag vet inte, jag bara no scope. Kom igen, let's go. Alltså, det går inte. Det är helt omöjligt. 360. Ja, jag klarar det! Let's go! Jag klarar det! Hur gör man precis den här då? Vänta. Ska man... Oh my god, vem ska man skjuta? Oh! Jag är bara här, let's go! Vad ska man göra? Jag fattar inte vad man ska göra. Vänta, det är säkert... Ja, det är parkour. Eller det är inte parkour, du ska bara hoppa ur mappen. Det är det du ska göra. Kommer det? På riktigt? Ja, jag har testa. Jag gjorde det. Ja, hoppar ut på riktigt. Let's go. Yes! Nej! Vänta, vart ska jag nu? Snälla, kan du ramla? Nej, jag kommer inte ramla. Vänta, de rör ju på sig. Alltså, skojar du? Oh my god! Okej. Okay. Men skojar du? Den här är ju svinsvår! Det här är actually jättesvår, okej. Okay. Oh my god, den här är så svår. Du har ingen tid. Nej! Nej, jag var så nära! Oh my god, kom igen. Ja, vad är det, mamma? Nej! Jag ramlade. Ja, så är det tillbaka. Men jag hinner inte skjuta! Du har inte ens skadat den. Nej, men vadå? Jag är bättre än dig. Är du bättre än mig? Jag tror att jag hittar en secret grej, men jag tänker inte säga någonting. Varför står du och dansar? Det här är mot Fortnite season 1-account. Du står och dansar som att det är liksom något kul det här. Ja. Ja, jag ramlade igen. Asså! Ja, jag med. Nej! No way! No way! Okej, jag måste fokus. Jag måste vara fokus. Hur sköter du? Säg till mig. Jag vet inte, jag körde bara. Oh my god. Åh, jag behöver nackspärr. Den här är jättesvår. Yes! Let's go! Jag ska ha min season 1-account. Nej, vad gör jag? Vänta, hur gör man med den här? Vad? Vad gör du? Du kan inte skjuta på mig. Vart ska man skjuta? Vänta, jag tror jag klarade allt. Nej. Men hallå, jag klarade det. Klarar du leveln? Jag vet inte vad man gör nu. Jag dödar mig själv. Jag vet. Kom igen. Varför måste man ladda om? Ja! Nej, va? Klarar du det? Bäst! Ja, jag klarar det! Let's go! Let's flip and go! Okej, vänta, va? Okej, vad ska jag göra här? Va? Nej, va? Hur? Va? Åh, jag fattar. Okej. Men va? Hur ska man kunna komma in i den där seedsen? Jag vet inte. Switch seeds och vadå? Men va? Hur ska man komma in dit? Har du kommit in dit? Men hur? Jag vet. Vad gör du? Jaha, där flög du. Vad ska man skjuta? Okej, let's go. Let's go. Ah,
Alltså hinner inte. Okej, easy, jag hittar ett sätt att bugga. Är du säker? No way, jag fick den! Jag fick den! No way! Va? Jag kommer få min season when I count. Jag sa ju det, jag är bäst på det här spelet. Jo, jag fuskar så. Nej, jag fuskar inte. Oh my god! Va? Va? Vänta, va? Men man dödar sig själv. Okej. Let's keep and go. Let's go. Kom igen. Där ja. Vapet. Åh, jag var så nära. Flipping. Go. Okej, let's go. Oj, nej, gör oj, det eller? Går det bra på level, vad är det? Typ 4 av 5? Eller vart är du någonstans? Nej, går inte bra. Men hur? Åh, oh, vad nära. Hallå, du går ju inte där. Ja! Yes, yes, yes! Men no hur? Alltså, no way! Let's go! Enklare, okej, okay, ride the slipline och drift bed, no scope target. Oh my god, det där gjorde allting. Alltså, nu måste jag rappa på. Ja, det måste du. Ja. Alltså, jag säger såhär, jag är klar när som helst. No. Jag är klar, alltså, flipping när som helst. Oh my god. Åh, jag, alltså, när som helst, när som helst. Nej, det är inte. You don't trust me. Look at the chat, no. Right. Oh my god. Nära, skjuter ingen har det. Jo, jag skjuter har det. Åh, jag är så nära, jag är så nära. Du har ingen koll, du har ingen koll, du har ingen koll, du har ingen koll. Ja! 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 Nej! No way! No way! Let's go! Alltså, vänta! Jag är typ på nästa 11, okej. Okay. Oh my god, din... Vänta. Oh my... Den här är svinsvar, men det är lugnt. Åh, jag var så nära. Jag kommer lösa det om 3, 2, 1. Oh! Nej! Nej! Jag kan inte! No way! Okej, jag är på sista, vänta, sista 9. Jag tror att jag är på sista. Jag tror att det kan vara sista. Okej, vänta. Oh my god, jag är så nära ett sista man account. Kom igen. Yes. Åh, jag var så nära! På första försöket. Yeah. Jag får se vad fan. Alltså det är för svårt. Pricka rätt. Göra sin... Ah, nej! Vänta. Alltså. Du flipping skojar. Åh. Jag var jättenära. Ja! Yes! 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 Du skojar! Du skojar! Aldrig. No way. No way. Vänta, klarar du inte det hela? Ja, jag klarar det hela. Let's flipping go! Du vet vad det här betyder, du vet vad det här betyder. Nej. Du vet vad det här betyder, du ska ge mig ditt season one account! Oh. Jag hoppas att du fattar att jag skammat hela tiden. Jag har inte sett season one account. Vad sa du? Har jag suttit här i en timme och du... Jag vann också, så det blir ingenting. Är du flipping seriös? Ja, det var jag. Lämnade han på riktigt samtalet? No way! Han lämnar Fortnite också. Alltså, oh my god!